En som inte brukar spela så mycket live men som är en hejare på att uppfinna ljud och maskiner, det är Mikael B. Tretow. Det har blivit dags för lektion nummer 3 i vår ljudskola. Det är bara att köra på. Jag vet inte om jag vill. Ja, här sitter jag nu med en TB303. Ganska underbart gammalt instrument från förr i tiden. Det här var alltså en bassynt. En sån här sak, den kunde man inte spela på, utan den var tvungen att programmeras steg för steg. Så att man tryckte in vilken ton man ville ha, sen tryckte man in en paus om den skulle vara en liten kort paus emellan till nästa ton och så vidare och så vidare. Och sen så lirar man upp det då. Och så fanns det då möjligheter att förändra klangen på det här. Med ett filter då som man ställa in resonansen så att det lät mera groda eller mindre groda. Det här var ju verkligen en hemmapryl. Det var ju ingenting att ha på en scen. Man säger så här, och vår nästa melodi ska det bli att få programmera. Och så satt man igång så, och sen så var det 20 minuters paus och sen kom låten. Utan det gick ju bara att ha i hemmet då, när man är på att laja. Så att den förföljer ju ganska snabbt. De kostade 1600 spänn någonting när de var nya. Och sen så, som sagt, man fick en femma för den om man hade tur. En bra dag utanför systemet i Blackeberg kunde man få en femma för en sån här. Men sen så blev det då så att ja, det här är ju det ballaste som någonsin har gjort. Så att då börjar ju teknokillarna köpa upp de här. Så att det här vart ju populärt igen och nu får 8000 för en bra dag utanför systemet i Blackeberg. Det här pitch mode, vad är det? Är det så att ni hör en massa konstiga ljud på skivorna hemma och ni vill ha reda på vad det är, så kan ni alltid mejla till oss och så skickar vi det till Mikael B. Tretow och så får ni svar. Adressen kommer sist i programmet.